Välkommen till Sledtrucks TV. Idag befinner vi oss i vackra Gautosjö. Det är lite friskt och kallt ute, men det är fruktansvärt mycket snö här. Fantastiska förhållanden. Och vi vill rikta ett stort tack till Camp Gauto och Anders som hjälper oss att göra de här testen möjliga. Idag är vi ute med vår projektmaskin Polaris Matrix 155-tummare. En riktigt busig maskin som ni nu ska få se vad den går för. Som ni har sett tidigare i vår byggfilm där vi har byggt den här Matrixen och en Summit Turbo, så har vi gjort om den rätt rejält. Vi har ju förlängt den till 155 tum från 146 och gjort en smalare framvagn. Allt för att få den så lik en RMK som möjligt, fast i nya Matrix-plattformen. Och jag måste säga, jag är sjukt impad att det funkar så bra, för jag var lite skeptisk från början, för det är trots allt en bogey som är gjord för 50-50 led och lössnö. Och nu har vi förlängt den med Ice Age-skenor och den funkar fantastiskt bra i pudret, måste jag säga. Hur upplever vi då att köra den här maskinen? Ja, framförallt framvagnen är det stor skillnad på. Vi har gjort den smalare tillsammans med en Skins framvagn, Free Flow. Och den är 36 tum bred och även lite förändrad geometri som gör att den uppträder väldigt tryggt och behagligt på skrå. Och även när man far och burkar och sånt här, den hittar inte på några hyss eller konstigheter. Men vi har ju även hjälp tack vare Öhlins som har välkalibrerade stötdämpare anpassade för lössnö. Och det måste vi tacka Micke på Öhlins Center för. De fungerar riktigt bra. Vi har ju som sagt förlängt den här Matrixen från 146 tum till 155 tum. Och det är med hjälp av Ice Age-skenor. Det är samma bogeygeometri men det är längre skenor. Och för att få ett bra grepp i mattan så har vi varit en Challenger Extreme från DBC. Och det är en gammal trotjänare. Den har ju funnits med i massor med år. Men det är ruggigt bra matta, måste jag säga. Jag blir impad varje gång jag åker med en Challenger Extreme. Den funkar fortfarande. I olika fören, puder som lite blötare snö. Ett bra val helt enkelt. Ytterligare förändringar vi har gjort är att vi har sänkt styret en aning. Det är ett CFR-styre, fatbar-styre. Men vi har valt att behålla Polaris-hooksen för att få bra grepp i sidled. Och jag måste säga att körställningen på Matrixen, den känns riktigt bra. Det är ju bra skjuts i 850 Patriot-motorn, men vi har ju byggt om maskinen rätt rejält och den är ju förlängd. Så därför har vi varit tillsammans med Motorhuset att köra med deras variator-kit. Och det måste jag säga att de har lyckats riktigt bra. Vi har fått bättre gasrespons, bättre backshift och det lirar riktigt bra, måste jag säga. Dekalkittet som sitter på, det är från Sweetown. Och det är ju så fruktansvärt mycket delar. Det täcker ju varenda kvadratcentimeter av skotern, så de har fått jobba skift i limfabrikerna för att få nog med klister till Sweetown, tror jag. Det är riktigt läckert, det är lite kromdesign i det. Kika in deras hemsida, de har riktigt bra grejer. Är det något som vi tycker är lite negativt med den här maskinen? Ja, det finns ju alltid något att anmärka mot som man kanske inte är helt 100 nöjd med. Och det är ju, den här maskinen är ju anpassad för 50-50 led från början. Och vi har ju försökt göra en RMK-liknande maskin. Så givetvis, dynan är ju lite i största laget. Där har man kunnat ha en lite mindre dyna för mer teknisk åkning. Men det är ju så det är bara. Vi får gilla läget när vi har byggt om en ledmaskin. Är det något annat som vi tycker är lite negativt från Polaris från början, då är det ju att det inte sitter en nödstopp original. Det kan ju inte vara så svårt att montera från fabriken. Därför har vi varit en nödstopp från Durapro. Det är en magnetisk nödstopp, den klickar fast enkelt och funkar jättebra när vi har testat den.
Maskinen, det måste jag säga, den har fungerat över min förväntan i alla fall. Jag trodde aldrig att den kunde få så bra lösnöegenskaper som den fick bara genom att byta till längre boggiskenor, ändra matta, stötdämpare och framvagn. Jag trivs jättebra på den här. Och jag hoppas verkligen att ryktena på nätet stämmer att Polaris kommer med en RMK i Matrix-chassi nästa år. Det kan bli en riktig höjdare. Tack för att ni har kikat på den här reviewn. Vi hoppas verkligen att ni har tyckt om den. Nu får ni inte glömma att följa oss på sociala medier heller. Facebook, Instagram och även sledtrax.se. Tack!